Du kan ha aktiviteter i Moodle som kan bedömas. Och då du går till inställningar, kursadministration och vitsord, så hittar du sammandrag och kan få olika typer av rapporter. Vitsorden fyller du i de olika aktiviteterna, men du kan också ändra på dem via vitsordsfunktionen. Vi ska ta en titt på hur man använder det här. Först ser vi på inlämningsuppgiften. Så här ser det ut för läraren. Du ser att du har 3 deltagare, 3 inlämnade och 3 som behöver utvärderas. Och då går du till Visa alla svar. Inlämnade filer laddar du ner och öppnar i det program som det är avsett att öppnas i. Här kan du öppna hela texten som har skrivits. Och här kan du lämna kommentarer. För att få mera plats så kan du dölja kolumner. Den här texten är redigerbar och vill du hindra att eleven ska ändra på den så kan du klicka på just den elevens rad och med valda så låser du inlämningar. Vi tar test som nästa. Och här ska du märka att testfunktionen har en egen inställningsmeny. Och här kan vi ta en titt på resultaten. Vi får fram en översikt. Här kan vi välja den målgrupp som vi vill ha en rapport över. Som nästa tar vi ordlista. Och utvärderingen gör vi här. Vi kan söka på författare så ser vi en och samma elevs under varandra. Under betygsrapport kan vi sedan kontrollera alla vitsord. Om du föredrar att behandla alla vitsord, till exempel i Excel, så går du till menyn
och väljer exportera kalkylblad av Excel-typ.